Hei allihopa och välkomna ska ni ha till en ny video på min kanal igen. Julvideo, juldecember, avsnitt 17. Det är den 17 december idag. Och ja, alltså nästa söndag är det julafton. Tänk, det är inte långt kvar nu alltså. Alltså, de här julvideorna har gått snabbt alltså. Har det inte det? Det har gått väldigt snabbt faktiskt. Ja, det har det faktiskt gjort. Ja, är ni redo för julafton? Jag är redo för julafton. Det ska bli otroligt kul. Jag längtar efter julklapparna. Jag längtar efter julmaten. Jag längtar efter att träffa... Boom. Boom, nu kör vi. Det ska bli roligt. Och i dagens julvideo så ska vi testa något som heter Pågen små lussekatter, tänkte jag. Gillar ni, har ni testat detta eller om ni vill testa det så kan ni köpa det om ni vill. Det är små lussekatter från Pågen. Pågen som det står där. Yes! Vi ska testa och så får vi se. Ska vi se hur öppnar man det här nu då? Ska vi se, vi öppnar där tror jag. Så öppnar vi ett litet pack. De luktar juliga alltså. Här har vi en liten lussekatt. Och det är, jag äter alltid i december, november, nej. Men nu, ska vi se. Så ska vi sätta från betyg från 1 till 10. Nu kör vi. Hyfsat goda ändå. Nej men de var goda faktiskt. Jag skulle nog säga... De får i betyg 8 av 10. Den var riktigt god alltså. Ni kan kommentera om ni gillar att äta lussebulle. Det passar ju till julafton alltså. Det gör det faktiskt. Det gör det faktiskt. Det är riktigt gott faktiskt. Ja. Vi ses imorgon. Ha det bäst. Hej då.